Hej Åke. Här sitter vi i Vendelsö bygde. Filmar du nu? Ja. Vad heter det? Bygdegård eller? Ja, jag tror det. Ja. Och du pratade väldigt intressant att du visste om ballonen. Det jag vet är ju det här med järnmonteringen och det här. Ja. Och att det var de som tog hit yrkeskunnigheten, ja? Absolut. Och när tror du det händer? Det kan jag inte peka på exakt. Men ett par århundraden sen, eller? Ja, jo. 1600-1700-talet. Ja, så det kan ju vara till och med 400-århundraden, ja. Skulle kunna vara, ja. Och så blev det. Det blev mer och mer härlig teknik, men även järnstridsvapen och... Ja, jo. Men själva... Kullagerfabriker. Ja. Vet du vad han hette, han som uppfann ett kullager? Vad? Jag har glömt det. Han heter Sven Winqvist. Menar du det? Är det en svensk? Ja, han uppfann det tvåradiga svenska kullagret. Jaså. Jag har ju jobbat lite grann på SKF. Ja. I Göteborg. På huvudkontoret där. Jag var där en sväng. Jag vill ju inte så svensk skryta, va, men vi är en ganska duktig industrination. Absolut. Det är ju ett ganska litet land om vi jämför med andra. Absolut. Men tyvärr så är det ju det mesta av vinsterna kommer från krigsindustrin. Och det är ju ingenting att skryta över. Nej. Det måste vi ändra på. Ja. Oj, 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 vad det finns folk här. Och alla vill komma in. Oj, oj, oj. Hur ska det här gå? Det var ju bra att vi var i god tid. Såg du, det är lika mycket folk där. Som här. Oj, oj, oj. Det är faktiskt första gången jag är inne här. En liten stuga för att vara en bygdegård. Det här tycks vara en jaktstuga från början, från 1600-1700-talet. Ja, och det skulle jag tänka mig. Det är en bra storlek för en jaktstuga. Men inte för en bygdegård. Ja. Är det du som ska hålla i föredraget? Är det ni som ska hålla i föredraget? Nej. Nej? Okej. Okay. Jag råkade vara inblandad igår. Jaha. Okej. Okay. Jag börjar bli lite orolig för just nu är det här olagligt. Vi får inte vara så här många. Nej, nej, nej. Men i varje fall... Vi hade räknat på 20-30 högst. 20. Nu är det 60 här. Och det får vi inte på. Om det händer något så blir det... Men då öppnar vi de där. Vi öppnar de här och vi öppnar de där. Och... Ja, vi har en dag där. Ja. Det är ju så när ni kallar så kommer Vändelseborna. Nej, det här, vi har flera föredrag här om Vändelseborna. Men vi har inte arbetat med att meddela här och vara lite större än vanligt. Där vi har vanliga bokförhållningar. Vi har marknadsfört det här bra. Vi fick till exempel alla de sina andor som är mitt i det fick vi helt bra. Utan vi är en förebestämd. Men det här var en hos här då? Är vi från någon tidning av det? Nej, det är från Jordbro, från Urfolksförening i Jordbro är vi. Trivs du i Jordbro? Ja, jag älskar det. Där kan man verkligen... Där finns min urfolkskapell.
där i på jordgravfältet som de kallar det, men det är ju en urkoldsfält egentligen. Där jag går och sjunger. Så det är jättebra ifall du kommer och hjälper till. Du kanske har några fler körmedlemmar som kan komma. Nej, det är ingen som jag har kontakt med idag. Ja, men vi får ju skapa en urfolkskör. Och sjunga visor och sådär. Finns det några urfolk kvar i Jordbro? Ja, men alla de här är ju urfolk. De har bara glömt det. De har ju glömt det. De har ju hjärnförsmuttat. Genom tv-burken. Den är ju förskräcklig. Du tittar inte mycket på tv då? Nej, det har jag inte haft sedan i 10 år. Men jag har ju dator. Oj. Jag ser det dagarna långa jobbar vid dator. Men jag är med andra ord väldigt uppkopplad. Ja, överkopplad. Oj, vad jag är överkopplad. Jag höll ju på med fotografering några år sedan, väldigt intensivt, när jag bodde i Jordbro. Jaha, så du har fina foton då? Jag har inte så mycket foton, men det är en jäkla massa negativ. Så det här tjocka är med negativ. Wow. Från vad? Av vad? Ja, lite av varje familj. Jordbroborna, ja. Ja, en del. Där vi bodde. Nej, men vad roligt. Ja, då kan vi göra en tågfilm. Jag ser just nu att jag skulle ha tagit en kurs i scenskrift. Det här är fantastiskt roligt att se er allihopa. Jag ska bara be att få hälsa alla välkomna och Haninge hembygdsgilles. Vändelse fastighetsägarförening och Vändelse byggnadsföreningsägare. Det är alltså vi tre tillsammans som arrangerar det. Tanken med den här kvällen är att vi ska försöka få ihop Gillets och de andra föreningarnas kunskaper och forskningar och allt möjligt. Förlåt, kan du tala lite högre? Ja, jag ska prova. Gillet har ju haft en liten kantring till de södra delarna och det försöker vi idag starta någonting för att åtgärda det. Norra delarna, Handen, Vändelse. Har hon kommit? Att vi får ihop. Kvällen kommer att vara det som... Nej, men vi ska följa det hela. De hör inte här innan här. Kvällen kommer att handla om vägnamn och om Vändelsös historia. Men det kommer inte att vara uttömmande, utan det är bara en aptitretare för er. Så att ni ska tycka att det är jättebra att komma tillbaka hit till de här grupperna. Efter de här föreläsningarna eller föredragen som kommer, så kommer det att finnas bord där ute. Och det finns då folk som ni kan fråga, undringar. Gärna bli medlemmar och så vidare. Ni vet hur det fungerar på det sättet. Så vi behöver alla krafter vi kan få. Så det blir kaffe och bulle efter. I det vårat mingel, vi har tyvärr ingen champagnemingel, men kaffe får duga. Gör det. Kaffe, okej. Okay. Bra. Ja, men med de orden så hälsar jag välkomna en gång till och lämnar över till Kjell. Nej, Ulf Nilsson. Ulf? Vad är Ulf? Ulf Nilsson. Vad är Ulf Nilsson? Jag tycker han förhinder. Här. Vad säger han nu då? Jag var här förut. Ja, Ulf Nilsson heter jag. Han ser att... Och det är Vändelsefastighetsägarföreningen. Det är en förening som är bildad 1908. Gammal. Har gjort en hel del här i Vändelse. Vi skriver ju lite grann om Vändelse i en tidning som vi ger ut flera gånger per år. Är det någon som vill... Den här Tord Bolander, det är en gammal ordförande som vi har haft,
som vi har, och han har skrivit en sån här skrift om vändelsen. Och det gäller väl i huvudsak historien här på 1900-talet då. Vill ni ha den så finns den till försäljning här ute. Den kostar 70 kronor, det är 70 sidor. Det är bara att ta ett inbetalningskort där och betala. Ja, jag vet inte om ni vill att jag ska säga något mer, men det räcker kanske. Vi finns ju tillgängliga där ute sen efter, så att det är bara att komma till oss då. Varsågod sen. Tack. Se om jag kan höja rösten så mycket. Hörs jag? Ja. Ni är framme får väl höra ett skrik istället då. Kjell Eriksson heter jag. Men ursäkta, kan man inte få dem dämpade lite? Ja, vi har försökt. Men nu så måste vi ha tyst här ute, för annars så hör jag varken ni eller dem. Så att de som inte kan vara kvar, hoppas att ni förstår förståelse av vår. Men ni är kvar får ni i alla fall inte prata. Dämpa, så ni har ju också dämpat direkt. Jag ska ju prata lite grann om vägnamn, eller närmare bestämt ortnamn. För det är inte bara vägar utan även våra andra namn här på olika kommundelar och så vidare. Och tätorter. Men det som ordförande sa nyss, att det blir ju väldigt kort. Jag har en halvtimme på mig och skulle jag gå igenom samtliga vändelsers vägar och berätta vad de kommer upp från och vad orsaken till namnen och bakgrunden, det skulle jag inte hinna med. Så det blir det som man sa, en aptiträtare. Ja, jag börjar bara med en skylt som sitter nere i Årsta Havsbad. Det är en av mina favoritvägskyltar i kommunen. Den är handgjord av en boende i området. Och det som är lite kul med den här skylten också, det är att det är det enda fyrvägsskäl vi har i kommunen där det är fyra olika namn som går ut från den korsningen. Någon som känner igen sig? Ja. Ja, ganska många. Vi sitter ganska nära, 50 meter ifrån den här stora byggnaden bredvid. Den heter ju idag, har ju adress idag, Vändelse gårdsväg 47. Och den här bilden är nytagen. Här ser vi samma hus för 80 år sedan. Jag vet inte, ni var tysta där borta. Du går ut i hallen och pratar. Jag bodde själv mina första 10 år i den lägenheten. Så jag, med andra ord, är jag en urinvånare i kommunen. Och 10 år i Vändelse när jag bodde i Handen och Jordbro. Hur kommer det sig då att jag blir nörd på det här med vägnamn, kan man ju undra. En sån udda nörd. Ah, det hänger nog ganska mycket ihop med mitt jobb. Jag jobbar på Haninge kommun på kartor och mätsidan där i princip hela mitt yrkesverksamma liv. Och har då gjort kartor och så vidare. Men en av arbetsuppgifterna har också varit att döpa kommunens vägar och gator, eller rättare sagt handlägga den. Det är ju stadsbyggnadsnämnden eller byggnadsnämnden som beslutar. Men jag har varit med och tagit fram namnförslag för sen 40 år tillbaka på alla vägar i kommunen som har nydöpt. Tittar vi på den här bilden, ska vi se om den här bilden funkar, så står det Solunden Vändelse där uppe. För 80 år sedan fanns det inte många vägnamn. Adresserna var normalt gårdarna. De hade i varje hus eller varje gård hade de en torp och hade ett eget namn. Och det var ju adressen. Den här huset kallades Solunden på Vändelse. Vändelse med W och R som ni ser där uppåt. Ja, var inte meningen. Men så att det var adresser och vägarna hade fortfarande inga namn. Så där såg det ut då, slutet på 1800-talet. Man ser alltså ett antal prickar. Så ni längst bak kanske inte ser så mycket, men får väl höra. Alla de där hade ett namn och det var adresser. Men när samhället byggdes ut 1930 var det ganska utbyggt med som villasamhälle. Då växte ju vägnätet fram. Och då byggdes det så mycket så då kunde ju inte varje hus ha ett eget namn eller
egen adress, utan då måste man ju hitta ett nytt system, och då var det ju det här med vägnamn och gatunummer eller vägnummer. Det fanns vägar för 1930 som hade namn, men de var framkomna ur folkmun och tradition. Vägar som gick till någon by, Tyrestavägen gick till Tyrestaby och Lyckebyvägen till Lyckeby. Det var ju inte döpta namn, utan det var ju naturligt att man kallade de vägarna så. Men när det blev så här mycket vägnamn, då måste man mer organisera namnsättningen. Och det äldsta officiella protokoll som finns i namnsättningen i Vändelse är ett Vändelse-Gudevägföreningsprotokoll från 1930. Det var inte kommunen som namnsatte vägarna då. Det var väghållarna, och i det här fallet var det ju en vägförening. Det var det vanliga att det var vägföreningarna som döpte. Det här var ju kanske för en del känd person som hette Carl-Wilhelm Rönnlöv, som var politiker och trevaruhandlare. Jag bland annat såg sågverket och det i sågen. Det som är lite kul med det här protokollet är att man beskriver inte som man gör idag att vägen därifrån och dit ska heta så, utan där pratar man i namn. Man går från landsvägen fram till Kedins. Det fick det namnet. Och ja, Grinstervägen till Rönnlövs. Och av någon konstig anledning så fanns det en väg med Ängsvägen som förbi Rönnlövs. Där fick heta Rönnvägen. Kan man väl kanske ana, eftersom det var Rönnlöv själv som döpte sina vägar. Oj. Flytta frågan lite åt jorden. Det här med ortnamn, det kanske man inte tänker på så mycket, men det är ju, har ju ofta, det är en sorts fornlämning i många av de här namnen. De äldsta namnen är ju från 1000-talet. Och i namnen kan man ofta läsa något, ett textmeddelande från förr. En beskrivning av ett område, av en plats. Det kan vara en naturbeskrivning, det kan vara en, den som har bott där, eller vilken verksamhet. Så det är, man kan tolka det så. När man bara forskar i ortnamn så märker man att det är ofta någon sorts beskrivning från förr. Och det innebär ju att i våra ortnamn finns ju väldigt mycket spännande gömt. Det finns en och en halv miljon ortnamn i Sverige. 200 000 namngivna gator och vägar, och bara i våran kommun så finns det 1500, ungefär 1550 gator och vägnamn, och det är de gator och vägnamnen som jag har studerat. 1550 namn har jag forskat i. Men för att börja från början, och inte gå in på namnen direkt, så tänkte jag börja med uppifrån, så att säga, i vår namnhierarki. Södertörn bor ju på. Varför heter det Södertörn? Det heter Södra Törn. Oj, det heter Södra Törn en gång i tiden från början. Och enligt forskningen då så anser man att det kommer från ordet tör, som var ett fornsvenskt namn. Som betyder ungefär sönderrivet, spricka, klyfta. Och då antar man att det syftar på Södertörns klippiga och sönderrivna kust. Det är därför den heter Törn. Att den heter Södertörn, det är ju för läget i förhållande till Stockholm. Haninge känner väl de flesta till, varför det heter Haninge. Det har ju sitt ursprung i den här stora skogen, Hanveden. Där han i Hanveden står ju för tupp eller hane. Han syftar på kedrorre. Ved, det är ett gammalt ord för skog. Hörs jag? Bra. Jättebra. Efterleden Inge i Haninge. Det är ju där Inge som finns i väldigt många ortnamn. Det syftar ju i samma som invånare, tillhörighet. Då blir det haningarna, tupparna, de som bor i tupparnas land. Vi har ju gotlänningar och smålänningar, det är ju där ingar på efter, som efterled.
Närmar vi oss, går ner lite i, kommer närmare där vi är. Vändelse. Det har ju forskats en hel del. Var kommer det ifrån? Stavningen där uppe som har inom parentes, det är ju stavningar som man kan hitta på gamla kartor. Och då heter det ju Vändelsjö. Och då kan man ju undra varför det var sjö. Och inte, ö kan man ju också undra varför det heter som en ö. Men ortnamnet anses ju vara ett äldre namn på sjön Dreviken. Det är det som är Vändelsjö, Vändelsjön. Och det kommer det fornsvenska namnet Vändel, som betyder ungefär vinda, kröka sig. Och att sjön hette Vändelsjö, det var ju att den syftade på sjöns långa tarmar och vinglande, slingande form. Där har namnet Vändelsjö. Det finns andra tolkningar också, ska jag säga, men det här är den huvudtolkningen. Då kan man ju undra om sjön heter Vändelsjö, den heter Dreviken. Och då är det så att Dreviken, det namnet var ursprungligen bara en vik i sjön Vändelsjö. Och sannolikt en vik som går bort mot Söderhagen, Länna. Det var Dreviken. Och det namnet kommer ju från att drev betyder sump. Syftar på den sumpiga viken, var en grund vik som gick upp där. Gudö, kanske någon undrar över. Det är ett gammalt namn från 1400-talet i alla fall. Och där är man ganska överens om i forskningen att det där med den första delen stavas ju G-U-D-H. Oj, jag trycker bara på fel knapp där. G-U-D-H-Ö-Ö. Det är ganska klart att det handlar om gudar. Och alltså det är gudarnas ö. Och man tror ju då att det var en gammal kultplats där man samlas för att offra åt gudarna. Det var ofta en startplats för 2000 år sedan kanske, eller 1500 år sedan. För man åkte båtar ut i havet. För då låg ju vattnet 10 meter högre än det gör idag. Och då kunde man ju åka båt ända upp ut från havet in till Dreviken. Då passerar man ju Gudö. Att det heter ö, det kan man spekulera i att det var en massa småöar då när landhöjningen, det var kring ån där så var det små öar, det kan ha varit någon sån ö som man använde som kultplats. Sen har jag tagit ett exempel på alla torp som har funnits i kommunen. De har ju ofta ett beskrivande namn, hur det såg ut på platsen. Eller ja, i huvudsak ofta naturbeskrivande. Jag har bara tagit ett i högen, Lötkärr, som ni kanske vet var det ligger. Det var ju ett torp som hette Lötkärr som finns omnämnt som 1730-talet. Och i området låg även Lötkärrsgärdet. Och löt, det står ju, det är samma som betesmark. Och kärr, det vet vi vad det är. Så att Lötkärr, det syftar på den blöta betesmarken, bara sankmarker där. Så beskrev man ju ofta torpen. Vi har ju andra liknande, Lyckeby, en skogslycka. Man byggde en by i en skogslycka och ingenting med glädje och lycka att göra. Vi har ju Källtorp tänkte jag på. Jag syftar ju nog på någon källa. Torpet låg i någon källa. Det är klart att det finns idag helt andra regler hur man ansätter än man gjorde förr. För då var det ju befolkningen någon stark man i byn som namnsatte ofta. I år är det ju kommunen som är namngivare för alla kommunala vägar i alla fall. Och där finns det ganska strikta regler nu för tiden. Och det är ju sånt här jag har jobbat med, att när vi skapar nya namn, att följa de här reglerna. Jag kommer inte att rabbla upp, kan se lite kort bara vad det är. Men det finns ju saker som är väldigt viktiga, och det är att det inte ska kunna förväxlas med liknande namn.
Och det ska vara lätt att skriva och uttala. Det kan man ju diskutera om det alltid är. Men det finns några som jag tänkte ta, visa några exempel på. Får jag ställa en fråga? Ja. Jag har hört någon gång, och jag vill bara kolla om det stämmer, att det finns aldrig två vägar i en kommun med samma namn. Fel. Det är fel, ja. För parkvägen finns ju i Haninge, både i Västerhaninge och jajamensan. I Handen. Det finns tre parkvägar, det finns tre kanalvägar, det finns tre skogsvägar och så vidare. Ja. Men där ligger ett uppdrag. På kommunen finns ju en så kallad namnberedning som handlägger sånt där. De har uppdrag av politikerna att se över de här dubbelnamnen för att det blir förväxlingar, ibland allvarliga förväxlingar. När exempelvis blåljusmyndigheter får en utryckning, går in i någon GPS-apparat och söker på parkvägen och så får de dit. Det finns ju många roliga exempel. Det där är ju tråkigt, men det finns roliga exempel på förväxlingar. Just Annebergsvägen som fanns i både Västerhaninge och i Andersmalm. Där någon beställde ett lastgrus. En stor lastgrus. Och körde till Annebergsvägen på det ena stället och tippade av alltihop på infarten. Sådana där misstag, de kan man ju skratta åt nu, men det kan vara allvarligare. Därför finns det ett uppdrag. Att det har blivit så här, det har ju helt enkelt att göra med att det har varit 6, 7, 8 kommuner från början. Och varje kommun har ju skött namnsättningen i sin kommun utan att ta hänsyn till grannkommunen. Så Västerhaninge satte sina namn och Österhaninge kommun satte sina. Sen slog man ihop alltihop och så blir det dubbelnamn naturligtvis. Jag tänkte ta några exempel bara på språkriktighet och... Mm. Och det här inte inbjuda till löje. En av reglerna är att inte ska inbjuda till obehagliga associationer. Och jag har bara tagit några exempel här. Håller på tiden sen så inte jag går över tid här. Ja, nej, det var inte. Jag blir så ivrig när jag får berätta om det här saken. Vi har ju Kräftans gata var ju ett av namnförslagen uppe i Brandbergen där det fanns 12 arter till den här inre ringen i Brandbergen där man då döpte dem efter den här zodiaken, alltså de här horoskoporden då som oxen och lejon och allt vad det är. Varav ett var Kräftans gata, det valde man bort. Man ansåg på 60-talet i alla fall att det var mindre behagliga associationer med namnet Kräfta. Och det vet ni ju det att det är ett gammalt namn för cancer. Därför använder man sig inte av det. Man fick gå utanför den här zodiaken och döpa en av gatorna till Norra Kronans gata. Fickrosvägen uppe i Vändelse här. Har det varit kritik mot någon boende? Jag vet inte om det är någon som bor på Kvickrosvägen här. Där har man i alla fall hört av sig och tycker att jag vill inte bo på någon ogräsväg. Viljenvägen har haft två. En i Västerhaninge och en i Vega. De tog man bort på 50-talet. Sibirien hade då ett ganska dåligt rykte. Man bodde där. Idag vet jag inte om vi skulle vara samma bedömning. Vi har ju ett område på Östermalm som heter Sibirien som det är väl lite status i. Så att tiderna förändrar ju det här vad som är dåliga och bra namn. Bomgatan, det är lite kul, ni kanske har hört det, men ni är uppe i Brandbergen vid skjutbanan. Så låg en skjutbana i Brandbergen förr i tiden. Och när man byggde där vid infarten upp mot Brandbergen från Vändelse Malmsvägen, då skulle man döpa tre gator. Man döpte dem till Bomgatan, Träffgatan och Kulfångsgatan. Allt det hade att göra med den här gamla skjutbanan. Sen skulle man etablera kontorsindustri där på Bomgatan och Träffgatan. Träffgatan sålde man ut direkt alla tomter. Bomgatan, där var det svårsålt. Ingen ville bo på något som är så negativt. Vi fick upp om den till Markörgatan efter några år. Så att de fick sälja sina tomter. Så känsligt kan det vara med namn. Ja, här har vi också ett
namn som man kan undra över. Den här skylten har stått. Ni kan ju se, om ni ser vad det står. Det står Dalaröv. Jo, det har det funnits dalmasar som har hört av sig om. Och inte tyckte att det var så trevligt. Numera skyltarna utbytta, men jag var snabbt där och fotograferade innan de bytte ut dem. Det var till och med uppe på ABC-nytt det här, med den här skylten, och gjorde lite narr av det. Har du koll skylten? Inte skylten, det här är bara fotot. Ja. Sen kan vi titta lite på det här med språklighet och svenska skrivregler. Där är det ju ibland lite knivigt. Horskärden eller horskärden med O eller O. Det ser man bägge stavningarna. Det har en väg i Årsta havsbad som stavas Horskärstigen. Det heter ju horskärden med O. För ordet hors, det syftar, någon tror att det syftar på hors, sina branter. Men det har att göra med ordet häst. Gammelsvenskan för häst, så det är, man använder ju ofta kreatur på såna här fjärdar och holmaröar, ni vet ju, det blir ju Svinholmen och Oxdjupet och så vidare, det är ju väldigt vanligt. Grindstuvägen som var nära, det är en gång till Grindstugevägen, vilket är skrivriktiga. Det här är aktuellt nu. Döpt om ett antal vägar i Gudö som heter Ekvägen och Kilvägen och vad nu hette. Alla de har fått det ordet Gudö framför sig, och ska det stavas med stort E eller litet E? Vad tror ni? Litet. Stort. Litet. Ja, vad ser ni? Hur svårt det är. Men enligt svenska skrivregler så är det litet. Och det står det på vägskyltarna, men det finns många som har reagerat mot det i Gudö. Men varför finns inte det på taxikorterna? Ja, vad taxi gör, det kan jag tyvärr inte. Ja, det är samma. Det är samma. Flyttar dit, ja. Och jag kommer aldrig hem. Du får aldrig se din son. Jag hittar inte. Nej, men det är ju så att Google och även taxi och andra privata kartproducenter, de följer ju inte svenska skrivregler. Och därför blir det problem. Det är problemet med den här moderna tekniken, när man söker en dator och måste vara exakt, va? Då får man inte napp om man gör en enda bokstav fel. Årsta havsbad med stort eller litet H. Nya bud, vad tror ni? Litet. Ja, nu har ni lärt er. Det var en bra lektion. Litet, ja. Jag kopplar på ordet Årsta havsbad på skoj och ser hur man stavar i olika sammanhang. Ungefär 50-50 i alla artiklar jag såg. Varannan, hälften med stort H och hälften med litet. Jaha, ser ni något fel i det där? Sitter vi i kommunhuset? Felstavat. Till och med kommunhusmiljö. Det här har vi en annan stavning som kanske ser lite konstigt ut. Ett långt ord. Ja, väldigt långt. Den sitter kvar, den här skylten. Och här utan, ja, det skriver södra och stor bokstav. Det är skillnaden. När det är norra, södra, östra, västra, lilla, då är det stor bokstav. Mellanslag och stor. Södra, jordbruksväg. Här har vi också precis utanför knuten, här 10 meter härifrån, står den här skylten. Den är också fel. Den heter ju Vändelse Gårdsväg. Så att det finns en del. Ja, mellanslag och stort G då? Ja. Eller litet? Ja, litet G vid Vändelse Gårdsväg. Ja, jag kör på, för jag har bara, jag har 10 minuter kvar. Kvart kanske. Är det någon som känner igen det här då? Någon känner väl igen den? Brageparken, ja. I handen. Varför visar jag den då? Det är en känd skulptör som inte lever idag. Arvid Knöppel som har gjort den här. Det är väl Arvika, va? Vad sa du? Det står en till där. Ja, men Knöppel hade väl sin verksamhet uppe i Arvika? Det hade han säkert, men han hade den i Haninge också. Ja.
Och det är därför jag visar den här skylten. Att han höll ju till en period på Dalarö och hade sin ateljé. Och han var ju väldigt känd. Det var ju en av Sveriges skickligaste ljusskulptörer. Och varför visar jag den? Jo, han har hedrats med ett vägnamn. Knöppelsbacke, som ligger på Dalarö. För att han var en känd profil. Och att jag nämner det är för att det är lite intressant det här med vägnamn döpta efter person. Det är ju en känslig grej, det gör man inte hur som helst. Det kommer väldigt mycket önskemål om att få döpa vägar efter. Det finns exempel man har hört av mig och velat döpa sin väg till något helt annat. Jag kommer inte ihåg vilket namn, ett härnamn då. Det säger Svennes gata. Frågar man varför? Han fyllde 50 år på lördag och så var det en vägskylt att han var hela vägen. Så ibland tar man det lättsinnigt det här med. Idag är det ju helt andra regler, men finns det några vändelser då som är döpta efter, eller vägar som är döpta efter personer? Ja, det gör det. Det finns ett antal, det här är inte alla. Nu vill inte jag påstå att alla, det är ju mer eller mindre kända personer. De här äldre vägarna som är döpta efter person tillkom ju på lite annorlunda sätt än vad det gör idag. Det var ju ofta någon nybyggare på efter vägen som döpte vägen efter sig. Jag har tagit några exempel. Klingvägen ligger precis i backen upp här. Det var ju en Karl Klingberg som köpte tomter, ett antal tomter och bosatte sig längst ut på udden och döpte vägen efter sig själv. Stig Helgens backe. Vet ni vem Stig Helgren är? Kan man vända sig bor? Han var ju, dels var han politiker i skolnämnden, hette väl då. Och han var ju också drev det här i NTO-rörelsen i Vännesö och så vidare. Han har fått en backe uppkallad efter sig. Håkansvägen i Gudö. Också tillkommer på det här lite gammalmodiga sättet. En familjen Håkansson köpte stycke mark och styckade av en 8 tomter tror jag det var, något sånt där. Byggde en väg mellan dem och döpte vägen efter sig själv. Frejvägen i Gudö. Efter en familjen Frej som var nybyggare. Så då tog man namnen, den som var först ungefär snodde namnet på vägen. Birgittavägen ligger uppe i Kjelltorp, ja. Längst in där. Och det var ju familjen som bodde i torpet där på Kjelltorp där, som också styckade av ett antal tomter. Så det blev en väg in i området. Han döpte den efter sin dotter, Birgitta. Annebergsvägen var ju också en gård i torp som heter Anneberg. Som ligger på Vänstermalm. Och det är ju som ofta är döpt efter hustrun i familjen. Och det där var ju någon Anna Carolina Persdotter tror jag det var. Som var den första kvinnan i när det där byggdes. Hustrun i familjen och fick ett namn. Var låg den exakt? Den låg nere vid Romsdalen. Mm. Inte alls, låg bara 50 meter från Romsdalen. Det är ju den som, ja, det är Annebergsvägens förlängning. Annebergsvägens förlängning kan man säga. Och vi har också en väg som inte finns kvar längre här i närheten som tidigare hette Alvägen. Någon brukar påstå att det borde stå AHL. Men den skrevs ändå Alvägen på de olika kartor och så vidare. Där var det också en nybyggare som hette Hildingal. Som den är döpt efter. Inte som jag trodde från början att det var Alarna efter Kyrkviken. För det finns ett antal vändelser. Skulle vi kunna plocka fram betydligt fler. Men idag är det mycket hårdare bud för att döpa en väg efter en person. För första måste personen får inte vara levande. Han ska ha varit avliden sedan minst 3-4 år tillbaks. Då
Och det är för att det inte ska dyka upp några så kallade lik i garderoben efter döden. Vi har sådana fall. Ni kanske vet Patrik Sjöberg svärfar, jag kommer inte ihåg vad han hette nu, som också var hans tränare. Och de döpte man ju en väg i Göteborg efter. Och sen döpte ju upp saker som inte var så vackra, så man var tvungen att döpa om vägen. Det där ska man ju försöka undvika. Det ska vara en förtjänt medborgare, positiva associationer och en tydlig relation till den namngivna platsen. Och det här som jag sa förut, det dyker ju upp ständigt förslag på namn efter personer. Men numera har man ganska stor försiktighet och eftertanke innan man döper en väg efter en person. Vilka är det som har den relationen och den kändheten att den är värd ett namn? Det är jättesvårt att bedöma. För vissa är det jätteviktigt, en person, för andra vet inte ens vem det är. Men vi har ungefär 85 namn i kommunen som är namnsatta efter person. Ja, jag tänkte ju avsluta lite grann med lite fina skyltar, eller vad vi nu säger, namnskyltar. För det hänger ihop med namn. Så där fina ser de ut uppe i Brandbergen. De är ju inte kommunens skyltning, utan det här är ju föreningen där uppe i Brandbergen som själva har bekostat. De har ju tyckt att det är ganska rörigt med adresser och numreringar där uppe. Stilig skylt med en liten skorpion där, och det är ju olika figurer på varje gata, men ingen kräfta. Här har vi en annan vägskylt av lite annorlunda typ. Står nere i Hermanstorp i Handen. Inknackad i sten. Står kvar. Vet du hur gammal den där är? Nej. Nej. Vet du? Ja. Då säger du det. Den här stenen har Bengt Borgström knackat in. Det är gjort på 1990-talet, tror jag. Okej, okay. Så det blir egentligen ingen gammal vägskylt då? Nej. Den är en av våra modernaste vägskyltar. Gammal vägen gick där. Så där ska de se ut i framtiden. Ja. Kommunala skylt. Nej, kommunala skyltarna brukar se ut så där. Ja, det är inte kommunens fel att det klottras på dem. Men den där fotograferar jag någonstans här. Men det här med vinterväg är ganska intressant. Ja. Varför heter det vinterväg? Ja, vi har ju några vinterväg. Vi har en vinterväg i Västerhaninge. Ja, ja. Och det är inte så att det är tema vinter, sommar, vår och höst. Det har ofta tillkommit. Kring en vinterväg finns ofta sommar och vår och höst. Men vintervägen kommer först. För vintervägen, det är ju, som ordet säger, en vinterväg. Förr i tiden kunde man åka på vissa sankmarker och sumpmarker när isen eller det var fruset. Och då var det ju en genväg. Vi har ett sånt jättebra exempel som du känner till nere mellan Nynäsvägen och Tungelstavägen. Förr fick man på sommar fick man åka upp runt kyrkan och tillbaks när man skulle ner till Tungelsta om man kom ifrån Nynäsvägshållet. Men på vintern, då kunde man snedda tvärs över sankmarkerna, för där var det fruset. Och då sa man ju där, nu kan man ta vintervägen. Man slapp backarna också. Vad sa du? Man slapp backarna också. Och man slapp backarna också, ja, för där var det ju alltid ofta plant naturligtvis. Och vi har en vinterväg i Västerhaninge som går den sträckan där man körde förr i tiden på vintrarna. Lite häst och vagn kan jag tänka mig. Ja, jag tror att min tid börjar närma sig, därför jag hade lite exempel, men vi får ju ta, om det blir något senare tillfälle, att mera gå in i detalj på varför vägarna heter som de heter. Det finns mycket gömt i alla våra vägnamn. Så jag avslutar med den där bilden som är, det är, kan man säga, lite reklam med det här, men det är ju den bok som Haninge kommun genom mig har givit ut. Och där finns de här 1550 vägnamnen, åtminstone 1500 vägnamn, därför att tillkommit 50 vägar sedan den här boken gavs ut för några år sedan.
Får jag fråga en sak? Ja. Finns det någon dokumentation om runstenar i Haninge kommun? Jajamensan. För att i somras så hittade min dotter på deras tomt en runsten. Det ska vi inte prata om efteråt. Det där är hett om den, det är sant det du säger. Den är daterad till 1100-talet. Ja, men det är när den rapporterat till Riksantikvarieämbetet. De har varit där. Ja, okej, det var sant. Men det finns en dokumentation i som heter Harry Rundqvist som har skrivit en bok om samtliga, eller ett häfte om samtliga runstenar i kommunen. Jag tror det är 35-talen och sånt där. Han som kom dit, han var alldeles lyrisk. Ja, jag vet ju om när du bara nämnde det. Det var en trappsten i en massa år. Det brukar vara så, de använder dem där ofta som nu. Jag måste ju avsluta för nu är jag klar. Jag har frågat en liten sak. Vändelsö stavas ju med V-E. Ja. Men i mina papper, när vi köpte radhuset, så stavas det med V-R. Ja, men då måste vi skilja... Berätta. Då måste vi skilja på ortnamnet Vändelsö och... fastighetsbeteckningen eller hemmanet som det heter. Alltså alla fastighetsbeteckningar stavades med Ä fram till det är inte så fråga Roffe här för han nästan vet det, men det är 1987 eller sånt där. Då gjorde man en ny fastighetsreform. Fram till innan det stavades fastigheterna med Ä men ortnamnet med E. Okej, ja. Då